Tjena Patrik. Hallå Patrik. Hallå Patrik. Hälsningar här från Johan, Janne, Kevin, Macke, Chris och Tobbe. Vet du, skulle ha varit med 3-1, 72 timmar supernas. Det är good feeling. Du ska få se lite skit här nu. Ta det lugnt, spela inte för mycket nu bakom skärmen. Du måste kolla. Men inte kolla istället. Ja det gör vi, här då. Ey Glenn, Glenn för satan. Slå ni ansiktet, slå. Vad i helvete liksom, man bara... Oj då. Nej, det var min drick, ja. Du måste dra nu. Ska visa hur man klunkar öl. Du som sa till kunder, i helvete. Men det är snygg du med. Man gör så här. Man gör hål där. Hästjävel. Kallinga. Ja, Patrik, del två. Så gör man så här, nästa steg. Nej. Nej. Det är för fan maskul. Jag avlider snart alltså.